Välkomna till en ny vlogg. Jag har precis vaknat och såg att jag hade fått leverans av det här paketet. Så jag köpt tre ganska roliga saker och det var perfekt att det kom nu på morgonen för att jag ska nämligen använda det här till mitt kaffe. Så jag har köpt tre såna här stevia drops med olika smaker. Och det är då liksom, ja men, ett sötningsmedel som man kan droppa i olika saker. Så att de hade skrivit typ kaffe, typ yoghurt, kvarg, sånt här för att få smak. Men jag tänkte att jag ska använda de här till kaffe. Så vi har karamell, vanilj och choklad. Jag vet inte riktigt vilken jag ska använda då. Det luktar väldigt mycket från den här karamell. Jag tror jag tar karamell faktiskt idag. We've been sliding since I don't remember when, in and out of consciousness. While others might be stressing now, we rely on our facade to help us out. And it's obvious now. Okej. Då testar vi. Jag känner inte så mycket karamellsmak. Jo, men alltså det går ju att känna en hint av karamell i bakgrunden. Mm. Så gott med iskaffe. Jag ska testa ut de andra smakerna några andra dagar. Men jag kommer länka dem i beskrivningen om ni är intresserade av att testa själva. Jag tror de kostar typ 45 kronor styck, så det är inte så farligt. Jag tror nog ändå att en sån här håller nog ganska länge. Man skulle ju inte ha jättemånga droppar. Nu ska jag ta och fixa lite med hudvård och sånt här. Och jag ska även ta bort lite hår från armarna och benen. Jag hade tydligen två. Och det är typ lika mycket i båda, så jag behöver ta slut på någon. Men det är den här jag brukar använda. Hårborttagning. Och den funkar skitbra. Man bara liksom tar på. Sen varje det typ 6 minuter eller någonting. Ja. Och sen så skubbar jag av den med en sån här skubbhandske i duschen. Och det funkar skitbra. Jag tror även att jag ska göra, egentligen ska jag göra peeling ikväll. Men jag tror jag ska göra den nu på morgonen för att jag ska ta på mig smink sen. Så jag vill att det ska vara ett fint underlag. Jag ska träffa Tilda ikväll. Så jag har fixat lite med ögonsminkningen i alla fall. Det är så långt jag har kommit. Jag tänkte kanske typ uppsatt så här. Maybe. Mitt hår är ganska fettigt. Alltså gud. Jag tänkte bara, Lugg hade kunnat få fin till den här frisyren och så klipper jag en fucking Lugg. Här är mitt hår. Jag hämtar lite hårspray. Jag tänker att det behövs. Det ser lite konstigt ut för jag har inte sminkat färdigt med sånt här. Men jag tänker att jag gör det. Så får vi se hur det ser ut sen. Så här blev det. What the fuck. Nu ska jag alldeles strax gå. Här är
min outfit. Alltså denna jackan, den är så skrynklig. Men den har blivit skrynkligare än legat i soppåsen som den har legat i. Vi har den här tröjan från H&M, byxor från H&M, jackor från H&M, jacka från H&M, skor från H&M. Och sen den här väskan som jag har köpt på second hand. Jag är hemma, alltså. Jag älskar min lugg. Nu har det regnat, så nu har den så här lockat sig själv. Det känns så bra med luggen, alltså. Jag hade jättetrevligt. Jag har till och med så här spilt räksaft på hela tröjan. Och det var en jättesöt tjej som sa att hon tyckte om mina vloggar när vi var på restaurangen, så det var jättekul. Och sen så var vi på ett annat ställe och drack två drinkar, alltså den sista drinken jag drack, den var inte god. Tog P2, men alltså det var inte sours som jag använde, det var någon sån här fake sours. Och det smakade bara billigrog. Så det var inte jättegott. Sebbe ville åka till Donken och köpa någonting, så jag tänkte jag ska följa med honom. Han ska bara spela färdigt. Nu blir det Fanta och chili cheese. Gott. God morgon. Ny dag idag. Jag har nästan precis gått upp. Klockan är 8:30. Jag ska bara tvätta ansiktet lite fort. Få i mig lite frukost. Det bara fixa mig. Jag ska ta tåget till Trelleborg. Och sen så ska jag till min farmor och farfar. Jag hoppas det blir fint väder, för när jag kollat väderprognosen innan så har det stått att det ska regna. Men det verkar ha ändrat så lite. Jag fixade färdigt mig ganska snabbt för att jag har lite andra saker som jag ville hinna med att göra innan jag ska sticka. Jag vill nämligen försöka bygga ihop en hylla och plantera några växter. Jag har ju den där. Så tanken här är att jag ska sätta gräslöken som vi har fått över. Myntan och basilikan så att det kan växa sig vidare. Och så är det till och med plats till någon ört till med där. Jag har samlat ihop presenten här. Vi köpte såna här rosor igår. Sen typ någon ostsnack. Sen har jag en kyllamp i väskan med ost. Som också ska ingå i presenten. Men de här rosorna var jättefina. Jag vill också ha såna här. God dag, mina damer och herrar. Här har vi Olle. En sur Olle. Det är så lik Selma. Och där är Stina. Sigge! Sigge! Där är han. Här har vi Sigge. Hej Sigge! Hej! Jo, hejsan! Hej!
Tycker du om när man gör så? Nej, det gjorde du inte. Sparkade på mig. Nej. Nu ska jag ta sticklingar på palettblad. Hör det. Ska man ta ett stort eller litet blad? Ska man ta ett stort eller litet blad? Kan man inte bara knipa här? Eller? Titta, typ efter där så. Ja. Här har vi två olika. Typ samma färg men lite olika mönster. Olle ligger precis som Selma. Jo, det gör du. Jo. Och välkomna till en ny dag. Idag ska vi få fixat lite här på balkongen. Jag ska ta och vattna mina palettblad. Det har kommit upp lite. Sen är det vissa som det inte kommit upp någonting alls av. Här är min frukost. Två mackor. Lite iste och sen så har jag även massa körsbär. Vi har bara fixat lite här hemma nu. Slängt lite sopor och sånt här. Vi hade faktiskt jättemycket som skulle gå och slängas. Och så rensar jag även kattlådan och passade på att dammsuga bakom den och allt sånt där. Jag hade faktiskt tänkt att sminka mig och fixa mig idag, men jag känner inte alls för det. Så jag skiter i. Så bara tvätta mitt ansikte. Jag vet inte om jag nämnde detta innan, men mina föräldrar ska i alla fall komma hit idag. Och så ska vi få hjälp med kattnätet. Rogge har ju byggt en hel inhägnad i deras trädgård. Och så fick vi ju nätet som är över. Och så behövde vi hjälp med att köpa virket för att vi fick typ inte hem det. Vi har ju varit på Byggmax och kollat och sånt här. Och sen så hittade vi inget nät som var bra och bla bla bla. Så vi köpte ingenting. Men idag så ska vi få hjälp med det. Alltså jag tvättade mina glasögon precis. De är rena skitiga. Alltså jag hatar verkligen några glasögon. Det är, jag klarar liksom inte av att det är någonting på glaset. Och det är ju alltid någonting på glaset. Och det påminner mig om att jag måste köpa nya linser. Vi ska en runda till Erikshjälpen. Se om vi hittar något kul. Break.
spis är fixad. Jag tänkte visa vad jag köpte på Erikshjälpen. Jag hittade tre grejer. Äggkoppar. Jag har ju sagt det innan att jag ville ha det. Denna gången hittade jag dessa. Sen så hittade jag även en vit duk till bordet. Sen har vi den här nya stolen. Den hade jag ju på mitt sovrum. Så vi ska ha den här nu. Och katterna brukar ju alltid ligga och sova på den. Så den luktar ju av Ulle och Sigge. Så det är ju väldigt spännande för de här. Sen har jag en sak att visa här ute. Jag fick den här. Rosen. Jättefin. Det blev ingenting med detta idag. Så det får vi ta en annan dag. Jag la på duken bara för att se. Men det här ser ju aj! Där var en sladd. Det här ser jättemycket bättre ut med den vita. Passar mycket bättre in i resten av färgerna. Och den var större än duken vi hade innan så att den ligger lite bättre på bordet. Jag har även lite nya handdukar. Som jag fick av min farmor. Såna här linne handdukar. Jättefina. Så jag fick några stycken. Alltså jag känner mig så himla ofräsch idag. Alltså mitt hår är så fettigt. Jag hade liksom ingen aning om att vi liksom skulle röra oss utanför hemmet precis. Så jag, ja, det ser ut så här. Jag känner mig inte jättefräsch. Men jag behöver tvätta mitt hår i alla fall. Men det får faktiskt vara allting för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får jättegärna prenumerera så ses vi i nästa video på kanalen. Hejdå!